Hjärtligt, hjärtligt välkomna till Sverige Live. Är ni redo ikväll också att få, alltså, vara med oss den här kvällen? Jag har fått höra lite av vad Micke ska undervisa om. Och jag menar, ni kan vara klara, ni kan vara taggade. För det här blir så bra. Det är länge sedan jag har känt en sån energi. Om att låta och vara med och så bara tala om Jesus. Man blir så inspirerad varje gång. Och nu har jag fått möta en del personer så långt den här veckan som har berättat om vad Television Sverige betyder för dem. Vad resultaten de ser med att de är med på kanalen, de undervisar och predikar, några sjunger, några programledare. Vet du vad? Och människor blir berörda, inspirerade, motiverade. Alltså jag är... Man blir så full av energi till att stå på vidare. Stå på för att den här kanalen ska bara få den här ekonomiska muren till att bli stark och solid. Så att vi kan nå ut till hela Sverige. Och vi fick ju höra såren igår att det inte bara är Sverige, men nere i Serbien, Kroatien, där tittar de också på. För att Vision Sverige har program och undervisning på dessa språk. Och så arabiska och farsi. Mersek, han får från andra delar av världen också, som tittar på de undervisningsprogrammen han har. Och David Nazareth gör precis detsamma. Alltså jag är så full av förväntan av vad Gud kan göra genom den här kanalen tillsammans med er. Antingen om man står här eller om man är med och bygger den här ekonomiska muren. Det är det vi brinner för. För att det kan komma stunder och det kommer nog till att vara svårt några gånger. Men då, jag har sagt det förut, jag har sagt det hela veckan så långt. Då ska vi vara säkra på att kanalen, oavsett vad som händer, kan dela Guds ord om Jesu frälsning och helande. Min kära vän, 24 timmar i dygnet, 7 dagar i veckan. För vi vill att alla människor i Sverige och också utanom Sverige ska få möjligheten att kunna få ta det valet. Och att de ska få kunna höra om namnet Jesus. Det är det som ger evigt liv. Okej, är ni klara? Är ni taggade för en kanonkväll? Det är i varje fall jag. Jag ska bara visa en affisch här. För vi har kallat den här lilla veckan skörd som ger resultater. Och visst du ser här så är ju behovet ganska magnifikt. Alltså det är ganska stort och det är 1 miljon kronor. Och så långt den här veckan så har vi fått in 137 960 kronor. Och så har jag nollat ut, så idag så har det inte kommit in något ännu. Men jag har förväntan på att yes, vi ska få se resultater rent ekonomiskt också ikväll. Och imorgon. Så är ni med att stå med i kanalen? Bra. Vi ska ha lite hårdrock, kan man kalla det. Lite rock i varje fall åtminstone. Som sätter eld på staden. För vi måste ha energi för att det här ska vara en kväll som aldrig har varit här förut. Mina vänner, här i Jerusalem och City on Fire. Yes, City on Fire. Städer som står i brand för Jesus. Det är det vi längtar efter. Det är därför vi står på med kanalen, det är därför vi står på som församling, som predikanter, vi som kristna. För vi önskar att Guds eld ska nå hela världen och Skandinavien och Sverige. Jag ska dela från Matteus 28, 18-20. Missionsbefallningen som Jesus delar med oss. Och det är så fantastiskt, på norska heter det missionsbefallning, men det är inte en missionsanbefallning. På svenska blir det missionsrekommendation. Så det här är inte något förslag från Jesus att här kommer med ett bra förslag till er som församling. Nej, det här är missionsbefallningen. Det här är något vi ska göra. Det är Guds befallning till oss som församling. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: jag har fått all makt i himlen och på jorden. Eller mig är gett all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut. Varför ska vi gå ut? Jo, för han har fått all makt i himmel och på jorden. Därför har vi fått en befallning att gå ut och göra alla folk till lärjungar. Döpa dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn.
och lära dem att hålla allt vad jag har sagt er. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Så Jesus, han är alltid med. Jag brukar ofta säga så, jag hör många böner. Åh Gud, du måste vara med oss. Gud, du måste vara det. Och ska jag vara helt ärlig, jag fattar inte varför man ber om det. För Gud har jag alltid lovat att vara med. Så jag tackar Gud alltid. Tack för att du är med. Så när vi går ut på hans missionsbefallning, inte rekommendation, så är han alltid med. Varför då? Och när han är med, så har han all makt i himmel och på jorden. Och den är placerad inne i dig och mig. Ofta så ropar vi till Gud, åh Gud, du måste vara med när vi går. Han är med när vi går. Det står i Markus 16, missionsbefallningen där, att när Jesus hade delt det här med dem, så lyftes han upp och satte sig på faderns högra sida. Det betyder att han är färdig. Han sitter. Men så står det att lärjungarna, apostlarna, de gick ut och förkunnade överallt. Och Gud var med och stadfäste ordet med tecken och under. Men de kunde ju ropa till Gud, Gud, du måste vara med, Gud, du måste gripa in, du måste göra någonting i Stockholm, Göteborg, Uppsala, var vi nu än är någonstans. Gud, du måste gripa in. Nej, de gjorde inte det, de gick ut. Och Gud, du måste sträcka ut din hand. Nej, de gick ut, de handlade. Det ber de i Apostlarna 4, att Gud ska räcka ut sin hand. Men så gick de ut och då räckte Gud ut sin hand. Så här är kombinationen hela tiden. Att när vi går, så går han med oss. Det är därför det är en befallning. Så vi går ut och gör hans gärningar. Det står inte när Jesus sände ut de två och två av Peter och Johannes, som de gick tillsammans. Petrus och Johannes. Att de bara, Jesus, du måste vara med oss nu. Nej, de hade fått Guds kraft delegerad till sig. De skulle hela alla sjuka. De skulle predika goda nyheter. Och de gick ut och gjorde det. Och så kom de glada tillbaka, att de fick se tecken under mirakel överallt. Och det tror jag på mer och mer vi ska få se. För tecken under och mirakel, det väcker människor. Jesus undervisade, predikade överallt, Matteus 9:35. Och helade alla sjuka och kastade ut alla onda andar. Så jag tror på en församling. Vi hade för många år sedan som heter Hela kyrkan sjunger. Ett program på TV, men jag tror på hela kyrkan. Hela kyrkan vittnar, hela kyrkan talar om Jesus, hela kyrkan helar de sjuka, hela kyrkan kastar ut demoner, hela kyrkan är världens ljus, inte bara en, två stycken. För jag tror inte på någon stjärna, jag tror på en stjärna, och han heter Jesus, och han bor i dig och i mig, vet du. Så det är fantastiskt, vi går ut och förmedlar det. Det är missionsbefallningen från Jesus, himmelen som jorden skapar, som nu har all makt i himlen och på jorden. Då går vi ut med den makten, demonstrerar den både i kyrkan och utanför kyrkan, och visar att det är Jesus som är Herre. Jesus har vunnit seger. Det är hans befallning. Det är han som har all makt. Det är han som har all auktoritet. Men den har han delegerat till dig och mig. Han bor nu på insidan av oss. Så vi är Guds tempel. Eller på, säger det på lite nyare svenska, vi är Guds huvudkontor på jorden. När vi kommer, så är det Gud som kommer. När vi går, så är det Gud som går. När vi talar, så är det Gud som talar. För vi talar Guds ord. Vi talar och förlöser Guds kraft över människor. Så får vi se mer och mer att Guds kraft blir manifesterad på jorden som i himlen. Ske din vilja i himlen, så och på jorden. Det är vår jobb som församling. Det är vi som är Guds händer, mun, fötter och så vidare. Så vi är Jesu representanter på jorden. Med de orden ska inspirera dig denna torsdagen. Häng med resten av kvällen i Jesu namn. Amen. Ja, det är det här kampanjveckan handlar om. Att vara med och bygga Television Sveriges ekonomiska mur, så att vi kan få en stabil och god och förutsägbar ekonomi, så att vi kan stå stärkare. Och det är det som det är viktigt, Micke. Ja, det är det. Det är väldigt viktigt. Det är som för oss alla som familj, om man har det, och man vill helst ha en jobb som man vet att det kommer in pengar och att det går runt, att bollen rullar. Ja. Och det är klart, det önskar vi också, att bollen ska rulla så vi kan gå ut och göra missionsbefallningen. Precis. Så sån är det. Ja. Och vi kan kolla in lite på affischen som vi har här. Som Micke har sagt och jag har sagt tidigare, att skörd som ger resultat. För det är det den här kampanjen heter. Du ser det lilla äppleträdet som är där. Det har precis börjat spira och gro. Men vi önskar att bli som det stora, som är solid och kan ge massa frukt till hela Sverige. Och du ser, om du ser på den gula kolonnen där, då är det 141 110
För vi har ökat. Vi har fått in 3 150 kronor så långt nu ikväll. Och det är väldigt, väldigt bra. Så jag har tro på att vi kan öka ännu mer, ännu mer. Och Micke, det här är ju inte bara för att vi ska berika oss själva. Nej, det blir inte mycket, men det droppar inte mycket på oss. Nej. Men så är det. Det här, jag har jobbat frivilligt oftast i kyrkan i de flesta av mina 35 år som predikant. Jag har haft anställning delar av det, men det mesta har jag väl gett det mesta själv. Ja, för det är ju så att man måste ju, alltså, man har ju fått det gratis. Ja. Och det är därför vi har sagt som så att vi kommer inte ta betalt för att ha tv, utan budskapet om Jesus är gratis. Bön är gratis. Det är alltså, de som säger något annat, det är fel. Ja. För man kan inte ta betalt för något av de två. Nej, vi har fått det gratis. Vi ger det vidare gratis. Men så kostar det pengar, det vet alla om också. Går du på en bio så betalar du för bio. Går du på en restaurang så betalar du för restaurangen. Ja. Och här så får du betalt för andlig mat som är jätteviktigt. Och kom inte bara med dricks då, för det är klart, det märker jag oftast att det är dricks som slängs i, men betala för maten. Ja, för jag hade när jag skulle börja ge tionde då, så började jag först betala alla mina räkningar, och mycket, det var ju så att när räkningen var betald så satt jag och kollade igen då, och småbarnspappa som jag var och är försovet ännu. Jag satt och kollade, det här, tionde, det var inte mycket glädje, ska jag vara helt ärlig. Nej. Men så hörde jag en predikare som heter Robert Morris från Gateway Church i USA. Och han sa att det första han gjorde, det var att när han fick sin lön så satt han åt sidan, tionde, och så betalade han räkningarna. Och så kände han att du, så mycket pengar jag har kvar. Jag kan ge kärlighetsgåvor på toppen av det här. Ja, det är väldigt bra. Så jag tänkte, jag utmanar mig själv på det där. Ja. Och så satt jag åt sidan då, tionde, när jag fick min lön. Betalade räkningarna. Och det var sant. Ja. Det var sant. Att man kände sig rik. Även om man hade gett bort 10%. För vet du vad, Micke? Och det här, eller du vet ju det, men tionden är ju egentligen inte vårat. Ingenting i vårat. Nej, utan vi har fått det. Allt har vi fått. Vi har fått 100% att förvalta, för allt till det faktiskt Gud. Ja. Ja. Så det att inte ge tionde, det är ju ganska allvarligt egentligen. Ja, man sätter på det sättet. Ja. Men mest för sin egen del. För det att man, det man prövar. För det första gröden kallar man för i Gamla Testamentet också mycket. Mm. Att man sätter av och ärar Gud. Tack för att du har välsignat mig med detta. Och så ärar man Gud tillbaka och visar att det är han som är herre i mitt liv och inte mammon. Precis. Och är det så att du redan ger tionden eller praktiserar det att ge tionden till en församling eller vad du ger, fortsätt med det. Men har du möjlighet att ge kärleksgåvor? Mm. För att det är när man gör över det som man egentligen, tionden är ju, men ge över det, det är då också välsignelserna kommer till. Ja, men det, jag tror på att allt det du sår får du skörda. Jag är glad att jag har föräldrar, min frus föräldrar på samma sätt, de har sått in tionde alla år. Ja. Vet att mina föräldrar sår in i Sverige, de bor ju i Sverige, jag bor ju i Norge. De sår in och har alltid gjort det, alltid tänkt på evangeliet ska ut. Mm. Och det är jag glad att jag har blivit smittad av. Men också ta egna val, för du blir inte frälst för att föräldrarna är frälst. Du kommer inte in i det här för att föräldrarna håller på med det här. Utan det är steg man måste ta. Och så ser man att det funkar. Och sen är det tidigt som Paulus sa, ibland har jag mycket, ibland har jag lite. Men allt förmår jag Herren som gör mig stark. Så det spelar ingen roll. Om jag har lite så är jag ändå. Har jag mycket så är jag då också. Ja, det är det vi önskar. Var med och bygg den här muren, Nehemjas mur, eller den ekonomiska muren runt TV-vision Sverige. Vi är faktiskt redan klara med lite musik, Micke. Jag vet att du tycker om Arvid Pettersen. Han är en bra norsk sångare och vokalist. Så därför plockar jag ut den sången till dig. Tack, en av de bästa. En av de bästa, ja, det är bra. Och så har vi Christian Wennersten som ska vara med oss rakt efter sången. Häng på! Vision Sverige är en kanal för alla, oavsett vilken kyrka eller samfund du tillhör, eller om du inte brukar gå till kyrkan, så kan du hitta hem här. Ett bra exempel är Super Sunday, då vi sänder gudstjänster från 11 olika kyrkor varje söndag.
Vi har också undervisning som kan ta dig vidare i ditt förhållande med Jesus, oavsett hur länge du har trott. Vision Sverige önskar att vara med att utrusta dig för en tid som vår. Ja, supersöndag. Det är en fantastisk program. Alltså, för där är hela söndagen dedikerad åt församlingar, olika typer av församlingar som kan vara med och predika, som skickar från sin församling. Och ska vi se här. Och Christian, han är snart med oss. Men vet du vad? Jag känner det att när man tänker på supersöndag, så är det så att det är så många bra och duktiga ledare och predikanter och pastorer som får en möjlighet att dela med sig, inte bara i sin egen församling, men också utöver hela Sverige. Och det är något man inte kan ta så lätt på. För tänk vilket ansvar man får när man står på och predikar, och så plötsligt så tänker man, oj, man är inte bara för de som ser här i lokalet, men också utöver hela Sverige. Och det har faktiskt varit så att många människor, många som har varit här på Television Sverige, har upplevt det. Och vi hade bland annat Mikael Hansson som märkte det, att det har exploderat i engagemang från lokalsamhället också, uppe i Leksand, där han håller till. Och jag måste då fråga Christian, för han är ju också programledare här på Sverige, så han har ju liksom två hattar att hålla ordning på. Och Christian, välkommen. Tack så mycket. Du, hör du mig bra? Vi hör det väldigt, väldigt bra. Och du är ju pastor i Göteborg. Och, yes. Ja, och då har jag en fråga. Vad har du märkt när ni är med på Supersöndag? Vad har ni märkt av respons tillbaka? Det vi märker framförallt är att man vet ju att man når ut så mycket mer. Och framförallt i den här perioden när man har varit så begränsad, varit så få som får vara inne i kyrkan, så vet man att man når så mycket längre. Och sen har vi också Facebooks kommentarerna och man träffar folk lite här och var. Mm. Det är för att kunna koppla med människor och fråga dem om de har sett oss via Vision Sverige. Och få respons på det. Och när jag är en så kan jag få det här. Hej, hej, jag ser dig på tv. Ja. Och det är ju fantastiskt roligt. Men du är inte bara pastor, men du är också programledare. Och när du då sitter, yeah, och leder program och har så många olika gäster, vilket intryck får du av det som rör sig i Sverige när det gäller att vara en kristen? Jag tror att de här intrycken man får är ju att det är ju på riktigt, och i en tid som den märker att människor vill prata lite mer djupare, man frågar, och jag har ju mina liksom kontakter i kyrkan, så är mina kontakter mera på min fritid när jag spelar badminton, när jag är på gymmet, när jag träffar människor lite här och var. Mm. Så märker jag väldigt få som skojar bort det. Utan okay, man kan till och med fråga mig då, vad märker du för skillnad och vad kan ni ge för hopp? Så det här året, jag vet inte om jag något år har fått så mycket samtal, så mycket dialog med vanliga människor, som man säger. Så det har varit en möjlighet. Men sen har jag också personligen tänkt mera utåtriktat, och i vår församling har vi tänkt mera på att nå ut och blivit mycket mer fokuserade. Vi har varit väldigt församlingsfokuserade, mycket inåt, mycket som är bra saker med lovbön. Mm.
Men jag tror att vi är många som har upplevt att vi har missat det här att vara frimodiga med världens bästa budskap. Och när den här möjligheten kom in för församlingen och för mig personligen, så upplever jag att det har varit en välsignad tid. Och för mig då, om jag ska vara riktigt personlig, så är det nästan för exakt ett år sedan snart som jag hade en upplevelse när jag själv gick in och tittade på det, när sändningar började komma och jag får ett tilltal. Mm. En enkel säger, nu ska du sluta sörja. Oj. Och så ska du gå och så ska du smörja David till och vidare. Och det var ju ett budskap som David fick av profeten Samuel. Mm. När Samuel liksom hade kommit in som profet och predikant i ett negativt tänkande. Han sörjde, men Gud kallade honom och säger, nu ska du inte längre sörja över Saul, alltså det köttsliga ledarskött, det tillståndet i landet, utan nu ska du liksom se framtiden an. Mm. Nu ska du fylla ditt horn med olja. Och nu ska jag på nytt bli fylld av helig ande. Ja. Inte bara bli fylld av helig ande som en karismatisk upplevelse, utan jag ska gå ut i den helige andes kraft. Jag ska lägga mina händer på de sjuka. Jag ska förkunna evangeliet. Jag ska dela allt det goda som jag har fått. Och så jag bestämde mig där i liksom precis i den stolen där jag sitter nu här i arbetsrummet, att nu är det, nu har tiden tagit slut för sorg. Mm. Nu är det tid för att fylla mig med helig ande. Ja. Och så tänkte jag, det händer någonting. Det kommer hända något nytt i mitt liv. Och någon vecka efter det här så tar man kontakt med mig och vill intervjua mig. Bara vara med i TV-Vision Sverige. Det är Soran, ja. En fantastisk programledare. Och sen efter en vecka efter det så ville man att jag ska prova på att vara vikarie som programledare, för att programledaren hade blivit sjuk. Så jag hoppar in lite grann som, ja, från ingenstans, som gubben i lådan, som vi säger det. Och då gör jag väl alla misstag som man kan göra som programledare, men av någon konstig anledning och Guds nåd så får jag ändå fortsätta. Och då upplever jag efter ett tag att, men jag har ju intervjuat människor i hela mitt liv. Mm. Ställt frågor, varit nyfiken, fått fram liksom det innersta hos människor. Så jag tänkte liksom att, ja, men det har jag gjort också sen när jag blev. Det här gör jag på kalas och fester. Ja. Och nu får jag liksom få fram vittnesbörd, den personliga tron, upplevelsen om Gud i människor. Och så sitta då några timmar. Så tänkte jag, det här är fantastiskt, vilken möjlighet. Tack gode Gud och tack Vision Sverige. Och sen har jag fått så mycket uppmuntran också från Gavdat. Ja. Som jag tycker är som ett föredöme i att coacha, i att uppmuntra. Så jag kallar honom för Barnabas. Okej, okay, för Barnabas, ja. Ja, uppmuntra den, för att han har verkligen, ja, så att man liksom vill fortsätta bara. Men du sa det att du egentligen hela ditt liv har alltid tagit kontakt med folk och pratat, du var nyfiken och sånt där. Och det människor har berättat har ju du fått med dig, det har ju du fått ta till dig. Men nu när du sitter då på tv så är det inte bara dig som kan bli inspirerad av det de berättar, utan det är ju en hel nation faktiskt. Ja, det är enorma möjligheter. Ja, och det är väldigt speciellt. Men jag vet ju det att du ska ju vara med på Segerpilen nu på lördag. Ja. Tillsammans med Soran, bland den annat. Den pilen ska bli mitt bullseye. Det ska bli ett bullseye. Och det visas också här på Vision Sverige. Men vad är det som kommer till att hända där? Då är det ju, alltså det kommer också vara i den lokalen som vi är i Göteborg, där vi firar våra gudstjänster och där vi sänder ut våra program klockan, från våra gudstjänster klockan 3 varje söndag, men som i framtiden kommer att bli klockan 10. Mm. Och det här lördagsprogrammet, det blir som en riktig satsning för att nå ut med evangeliet till helt nya människor. Och Soran är ju fantastiskt på att göra reklam för det här och få med sig många bra medarbetare. Så det ska bli så gött att för första gången ha en sån tv-produktion som kanalen står för i vår kyrka. Ja, då det blir lite där klockan 7 och då sänds det från
en lokal som ägs av finska pingkyrkan. Okej. Men det är vi som Göteborgskyrkan är med och vi är med och hyr in oss där och är en av de tre gudstjänstfirande församlingarna där. Ja. Så med andra ord, man har mycket att se fram emot nu på lördag, för det är inte bara du som ska vara med. Vem andra ska vara med och delta på den här segerpilen? Ja, det är ju inte riktigt jag som har koll på det, men jag vet att Anders och Marie kommer att vara med och leda lovsången. Och det är också göteborgare som har tjänat i en pionjärförsamling under många år. Och så är det flera predikanter med mig då. Men Christian, det är egentligen bra att inte du vet helt vem som är med, för att det är extra spännande, så att folk måste kolla in och få uppleva vad som händer i segerpilen på lördag klockan 7. Christian, jag är så tacksam för att du var med, och helt till slut, vad vill du säga till de som tittar på Television Sverige just nu? Jag skulle vilja säga att uppmuntra andra att också titta och att sprida det vidare och använda det som ett redskap, för att vi är inte begränsade av några lokaler nu, utan vi kommer ju rätt ut och vi kan skicka meddelande, se på det vittnesbörd och se på den storyn. Vi är så många i församlingen som har använt tv-kanalen som ett redskap, och vi är många som har föräldrar som kollar hela tiden, nya människor som aldrig har kollat förr. Så ta vara på de tillfällen som är nu, så blir du välsignad. Och var med också och ge så in vad du kan i ekonomi. Ge din gåva. Att det bara stötsar tillbaka en välsignelse när du är med. Och om du tror att det här är som en åker som Gud har välsignat, så kommer det igen. En skörd för Guds rike som jag tror jättemycket på, som vi har sett. Och du kommer inte att bli besviken. Så gör det. Amen. Tack ska du ha, Christian. Och medan ni gör er redo till segerpilen, så ska vi andra lyssna på lite musik av Jeanette Andersson. Jeanette Andersson, i stormen. Alltså, igen, vi spelar mycket av hennes musik, men hon är bra duktig, Micke, eller hur? Ja, och det är fantastiskt. Gud är med i stormen också, vet du. Men ja, han har inte lovat att vi inte ska ha någon storm. Nej, det har han inte, men... Men han är med oss, ja. Så vi är inte ensamma. Nej. Du, en lite snabb uppdatering. Vi kan kolla in på affischen. Christian, han sa ju det att det växer och gror. Och det märker de också i sin församling när de är med här på tv. Och som du ser, behovet är 1 miljon kronor. Och som jag sa tidigare, kolla in på den gula. Nu har vi 146 210 kronor för... Varför har jag kommit upp dit? Jo, till nu ikväll så har vi fått in 8250 kronor. Ja, så bra. Och det är bra. Ja. Då är vi så, alltså vi är så tacksamma för att ni står med. Och tro inte att vi bara säger det här bara för att vara artiga. Men vi menar det här mycket. Ja, det är superviktigt. Och för vi vet att du lägger hjärtat bak det här. Mm. Och därför tar vi upp det också och tackar. För det är superviktigt. Utan er och utan fler så kommer inte det här gå. Då får vi lägga ner kanalen. Ja. Och det önskar vi, och det kommer vi inte göra. Men vi önskar ju självklart inte gå i minus heller. Det är inget företag vill gå i minus. Ingen församling vill gå i minus. Nej. Ingen familj vill gå i minus. Nej, för det är där den här ekonomiska tryggheten. Inte att det ska vara supertryggt. För det är ju inte livet för mig personligt. Det går ju upp och ner ekonomiskt. Det är för dig också, Micke. Ja. Och för säkert för dig där hemma med. Men det är att vi önskar ha en stabil gäng som är partners. Som är med och bygger den här ekonomiska muren. Så att varje månad så vet vi, okej, okay, yes, det här. Nu är vi kan fortsätta. Och vi kan fortsätta expandera. Ja. Så att flera församlingar, flera projekt. Alltså projekt, då menar att vi kan åka ut till andra församlingar. Få dem till att predika och involvera flera, för att alltså du är ju predikant, Micke, men jag är ingen predikant. Ja, delvis. men jag kan inte göra det här ensam. Jag behöver ju att du är med, jag behöver att tekniken är med, jag behöver ju att predikanter och sångare är med och sjunger här på kanalen. Alltså, och Gaud, att vi behöver Gaud. Alltså, vi behöver alla. Vi behöver er som är med och stöttar också ekonomiskt. Ja, det är teamarbete. Det är som i fotboll, till och med de som sitter på bänken
som önskar att komma in, de är viktiga att ha där. Mm. Och ofta kan de komma in och avgöra en match också. Ja. Så det är superviktigt. Alla är viktiga, men i Guds rike så sitter ingen på bänken. Ingen Nej. Sitter heller på läktaren. Åh du, vilken idiot. Eller nej, vi hejar på varandra här, vet du. Och alla är på banan. Precis. Det är det som är viktigt. Så alla är med på olika sätt. I bön, så och ge och predika och backa folk, uppmuntra folk. Korrigera folk är också viktigt. Ja. Och det är just det du nämnde om fotboll eller hockey eller vad det ska vara för något. Vi är ju ett team och så, fotbollen, okej, nu har vi Zlatan Ibrahimovic, han är ju en big star. Ja. Men han klarar inte att göra allt själv. Han är ingen försvarsspelare, han är ingen målvakt. Utan tänk efter den bilden. Om inte det finns någon målvakt, ja, då hjälper det inte om du heter Zlatan Ibrahimovic. För att målen kommer till att rilla in bakom din rygg hela vägen. Mm. Så är det. Så kan han göra 10, men det blir 12 andra håll ändå. Just det. Så det är just därför. Kom ihåg att det här kampanjveckan, det är för att vi som team, ni där hemma, vi som är här, och predikanter och musiker runt om i Sverige, vi är ett team. För vi önskar att namnet Jesus ska lyftas upp över hela Sverige och längre ut också. Vi tar oss och lyssnar på Solveig och Graf och Ragnhild Angell som sjunger Att lämna allt. Varsågod. Nehemja bad om att få resa till Jerusalem. Han hade som uppgift att återuppbygga Jerusalems murar. Och han klarade det på endast 52 dagar. Ber vi dig att vara med och bygga kanalen. För 500 kronor per sten så byggs den ekonomiska muren runt till Vision Sverige. För vi önskar att flera människor ska få berätta om sitt vittnesbörd som kan beröra andra. Att utrusta människor i Guds ord genom undervisningar. Vara med och hjälpa dem som är i nöd. Var med och bygg vår ekonomiska mur så att vi kan fortsätta att förmedla Jesu kärlek. Ah, de sjunger så bra, jag måste säga det, både Solveig och Ragnhild. Och sången heter Att lämna allt. Nu har jag den glädje att ha med mig Sofia Rydén. Hej Sofia! Ja men hej! Hej! Du, kan du berätta lite kort om dig själv, så är du snäll. Ja, jag bor utanför Vetlanda. Holsbybrunn heter det. Jag jobbar som skolpastor på en högstadieskola. Och jag är personlig assistent åt en tjej. Mm-hmm. Jag är gift och har tre barn, två barn. Det är lätt att glömma om det är tre eller två. Ja, det kan gå lite fort i svängarna. Men du sa att du var skolpastor. Eller präst. Ja, det är frikyrkorna runt omkring den här orten då, Landsbro heter det, som har gått ihop och betalar lönen då till mig så jag kan vara på skolorna och ja, finnas till för eleverna. Okej, det är väldigt intressant. För hur tar eleverna emot dig då när du kommer där? Ja men det är bara positivt. De tycker ju det är jättebra att det finns vuxna och att de kan komma in och prata. Jag jobbar mycket med fritidsledaren. Mm-hmm. Så, och vi har ett speciellt rum då, så kommer de dit och sitter ner och pratar och ibland så öppnar de upp sig och ibland så bara snackar man om vad som helst. Och, nej, det är bara kul. Men då måste jag fråga, för att, vad är det som rör sig bland ungdomar idag? Vad är det de liksom tänker på? Vad är det som kan vara jobbigt för ungdomar idag över det jämna? Ja, men det är alltså skilsmässorna. Mm. När föräldrarna skiljer sig, det tar ju hårt på barnen och ungdomarna. Det är faktiskt många som har förlorat sina föräldrar också redan, fast de är så unga. Oj. Och det är också tufft. Och, ja, men en del föräldrar har ju psykisk ohälsa, så att en del barn har det ju inget stöd hemifrån. Nej. En kille som sa till mig en gång så här, jag har inget liv. Hur responderar du till det då, Sofia? När du hör det? Ja, men jag kände bara, hjälp, vad kan jag göra? Och vad kan jag hjälpa till med? Och då
då sa jag till han så här att ja, men vi har tonår varje fredagkväll för din ålder i kyrkan. Vill inte du komma och vara med? Du får jättegärna. Behöver man tro på Gud, sa han. Nej, man behöver inte tro på Gud, utan man får komma och vara med då när man inte tror på Gud. Ja, då vill jag gärna komma. Wow. Så tänker jag att jag, nu har det ju varit corona, så man träffar ju inte så mycket folk så där, men jag tänker jag ska ta kontakt med några i den kyrkan i Landsbro och fråga om inte någon kan ta an honom lite grann. Och liksom, gör man något roligt med familjen så kan man bjuda med han. Mm. Så han får vara med på lite roliga saker och lite, ja, men bara gå ut och fiska eller vad som helst. Ja, det blir så ju, Sofia, det blir ju lite som den här mannen som blev slagen och rånad av rövarna och så lämnade i diket. Och två bara gick förbi utan att göra något. Men den tredje, den var märtiga samaritan, han gjorde något. Och det, är det det vi behöver vara idag? Medmänniskor som ser andra och vad till hjälp? Ja, idag är det så mycket behov. Så jag, ibland är jag helt förtvivlad på alla som har det så riktigt, riktigt tufft. Ja. Det är inte bara liksom att man har lite jobbigt, utan det är liksom riktigt stora problem. Mm. Så vi behöver liksom visa Jesu kärlek, vad hans händer och fötter i praktisk gärning och handlingar liksom mycket mer. Bjuda med på, ja, men bjuda på middag, bjuda ut på något roligt, be framförallt, ja, men allt möjligt. För du är ju med och undervisar och predikar här på kanalen. Ja, ibland är det. Ibland är det, ja. Och hur har det varit för dig? Jag frågar det till alla, hur de upplever det att vara och predika på en tv-kanal och vilken respons de får. Hur har det varit för dig, Sofia? Ja, men det har ju varit jätteroligt, jättepositivt. Och eftersom jag har delat det på Facebook på min sida då, så att mina vänner kan se. Mm. För det är inte säkert att man kanske alltid är uppkopplad liksom. Men när jag har varit med så har jag delat med mina vänner sådär, så att ja, men det sprider sig till väldigt många då som ser på det. Så det är ju väldigt roligt att man kan nå ut till så många via det här sättet. Det är ju fantastiskt. Så enkelt, och så når man till så många. Och särskilt i de här tiderna när man inte träffas liksom live, utan man behöver verkligen få sin undervisning någon annanstans ifrån. Precis. Ja, det var ju lite som Christian sa, att han hade faktiskt upplevt en växt i den här tiden, som alltså den här pandemin, att folk tittar in mera på det här med kristna budskap och kyrkor. För att, jag vet inte, kan det vara, Sofia, att de längtar efter något som de inte hittar någon annanstans just nu? De finner ingen trygghet någonstans? Ja, men vet du, jag tror det, för nu vacklar, det är så mycket som vacklar just nu. Mm. Allt det som du brukar göra, alla nöjen som vi fyller oss med vanligtvis, är inställda. Ja. Och vad gör vi då? Då är vi hemma mycket mer. Vi känner ju av det här tomrummet ännu tydligare. Och vi fattar kanske inte alltid att vad det beror på, eller vad det är vi saknar. Men många lider något hejdlöst nu just när det är corona. Det märker jag på mina kollegor. Hur frustrerade de är. Mm. Och jag märker också i äktenskapen. Jag har vänner som kämpa liksom. Det är tufft i äktenskapen med och ja, jag ber till Gud att detta ska leda till att människor börjar tro på Gud och vända sig till Gud, för att det är det enda hopp vi har, det är det enda trygghet vi har, det är det enda som kan hjälpa, det enda som kan, ja, men förvandla oss. Och att vi som kristna först då kanske vaknar upp och börjar söka Gud på allvar, på riktigt. Absolut. Wow, jag tänker på när du berättar att Gyllene Tider har ju en sång som heter Kung av Sand. Och vi har ju egentligen det väldigt bra rent ekonomiskt sett i Skandinavien över hela. Men när de sjunger det, Kung av Sand, här kommer Kung av Sand, här kommer Kung av ingenting alls. De har allt, men ändå så är det något som inte kan ge dem en ro. Nej, men så är det ju. Och det är ju bara Jesus som kan ge den. Mm. Alltså fylla det tomrummet som vi alla har. Det är bara han, det är inga aktiviteter eller upplevelser eller nöjen eller pengar eller rikedomar eller någonting kan fylla det tomrummet. Det är bara Jesus som kan det. Ja. Nu, Sofia, helt till slut. Om du skulle
sett något på kanalen, alltså ett behov, vad kanalen skulle visa? Vad skulle det vara för något? Vilken typ av program behöver Television Sverige? Ja, men jag tycker det som är, tycker jag är väldigt, väldigt underbart. Nej, men jag tycker lovsången är helt fantastisk. Sången och musiken och lovsången är helt underbar. Den är wow. Mm. Jag brukar sätta på ibland och bara höra på lovsången. Det är underbart. Jag tycker vittnesbördena som många har är också starka. Så man börjar gråta. Jag tycker det är helt enormt starka vittnesbörd många gånger. Undervisningen är också jättestark och inspirerande. Och jättebra programledare, tycker jag. Som är fylld av Gud och Jesus kärlek och ja, men verkligen är starka i Gud. Så här. Jag tycker faktiskt Vision Sverige är jättebra. Sofia, tack för att du var med här med oss tillsammans med oss ikväll. Och du hade ju 2 eller 3 barn. Jag hoppas du hittar alla som du ska ha. men Sofia, jag vill bara säga det att det du gör på skolan för de här ungdomarna, det är ju enormt värdefullt. Så jag vill bara, jag ska komma ihåg dig i bön och det arbetet du har. Och också till ni andra som har den här typen av arbete bland ungdomar. Vi ska stå tillsammans med er här på den här kanalen och be. Så att ni får säga de rätta ord i rätt tid. Så att det kan bli en förändring för dessa ungdomar. Ja, men tack så mycket. Tack för att du var med. Vi tar och hör lite Shackles från Cannons voice. Många i Sverige har inte svenska som sitt modersmål. Vi önskar att ge våra tittare en möjlighet att höra om Jesus på sitt eget språk. Utöver svenska program sänder vi regelbundet program på engelska, farsi, arabiska, spanska, kroatiska, bosniska, serbiska och flera språk är på gång. Vi vill ge Guds ord till dig på ett språk du förstår. Det gör dig tryggare på din väg tillsammans. Ja, det är en väg tryggare tillsammans med Jesus. Mm. För det är viktigt, Bo, att människor ska få lov till att höra sitt eget språk och höra om Jesus på sitt eget språk. Ja, vad tänker du när du hör att vi har både arabiska, farsi, kroatiska, bosniska, serbiska, engelska, spanska kommer eftervart? Mm. Alltså det är mycket. Ja, det är otroligt att vad utvecklingen har gått framåt snabbt på Vision Sverige. Sen har jag fått tala med människor som är väldigt tacksamma att det finns den här möjligheten. Då. Mm. Det är ju muslimer som har kommit till Sverige och inte kan se någonting hemifrån kanske. Medan på telefon och internet eller det. Då. Men nu får de undervisning på sitt språk, arabiska, farsi och där är det muslimer, som jag sa häromdagen, många som har blivit frälsta. Har du fått några sådana telefonsamtal från muslimer? Ja, som är frälsta nu då. Ja. Som klarar sig bra i samhället, som bor, har hus eller lägenhet till och med och så umgås då med, det är lättare för oss, säger de då, att umgås med svenska familjer, med andra svenska personer då, när vi kan språket, när vi lär oss språket och sen får undervisning på våra språk då. Och det handlar mycket, tror jag, också om vår kultur, så de får lära sig via det också i undervisningsprogrammet. Så egentligen så får de får höra om Jesus på svenska, men också då på sitt hemspråk, sitt modersmål. Ja. Och det gör en enorm skillnad i människors liv. Och jag vill bara säga att det är så viktigt att vi står tillsammans. Så att de här som inte talar svenska kan fortsätta att höra om Jesus. Och bara en liten snabb uppdatering här med affischen. Ni ser, det har ökat lite. Vi har fått in 700 kronor till. Bara på några få minuter, kära vänner, fortsätt och ring in. Du kan ringa in på 08 677 76 76 eller du kan swisha in på 123 218 07 43. 123 218 07 43. Eller är du i Norge så kan du vipsa in på 22 10 11. Nu ska jag ju säga det att jag tror att många norrmän kollar faktiskt på
på Vision Norge idag, för att det, vi firar ju våran gründer som har startat båda de här kanalerna, Jan Hanvold idag, och han är 70 år. Så att Jan, grattis på födelsedagen från oss här i TV Vision Sverige. Vi hoppas att du får ett bra firande med många, många bra minnen att ta med vidare. Men Bo, när du sitter på callcenter, och det här berättar du ofta här på kanalen. Callcenter, jag sitter ju hemma. Då. Ja, men alltså, det är ju, du sitter med telefonen. Och, ja, det gör jag. Ja. Och du är ett callcenter hemma. Ja. Och du berättar ofta att, att människor ringer dig bara för att prata. Ja, det gör det, ja. Idag var det en dam som kontaktade mig och hade det väldigt tufft och jobbigt och var ensam. Och vi talade väl, tror jag, ungefär 20 minuter, på en halvtimme. Och sen när hon tyckte det var färdigt, så hon, tack för att du räddade min dag. Mm. Att jag fick prata med dig. Hon fick ur sig det som tynger henne, för henne som har jobbet. Det är flera sådana personer jag möter via telefon. De får prata av sig lite. Och det lättar mycket trycket de har inombords då. Mm. Och jag tycker det är lite roligt när du kommer och berättar att ja, du har pratat med dem. De vill inte ge överhuvudtaget. Nej. Men så vänder de på det. Mm, jag var en man som jag pratade här en dag. Det gör jag inte nu. Men så börjar vi prata om Jesus. Så börjar vi vittna för varandra. Och sen sa han till mig, detta var fantastiskt att få prata med dig. Men jag swishar 500. Så. Ja. Underbart. Du, Micke, Bo, kan inte du ta och så inspirera människor till att stå tillsammans med kanalen? Ja, det som är viktigt med detta är att vi har den här kanalen gemensamt, alla vi. Och det går ju bättre och bättre ekonomiskt för oss. Men vi behöver all stöd vi kan få från er i Sverige. Och det är då vi har ju dessa engångsgåvor. Då. Det är ingen bindande, du ger då 500 eller mer vad du kan. Sen vill vi gärna då få nya partner på Vision Sverige, och det är vi tacksam för, som är med månadsvis och ger ett belopp som de klarar av. Då. Och sen vet jag att du finns där ute, du som har möjlighet att ge en större summa. Företagare som kan stötta och hjälpa oss. För vi vill ju nå ut till människor i Sverige med ordet, och vi har en potential på 1,4 miljoner. För att vi ska kunna behålla det och öka detta, så behöver vi ha då människor som hjälper oss då med gåvor till Vision Sverige. Engångsgåvor eller partner. Och det är vi så tacksamma för, så vi får bygga detta vidare och bli starkare och starkare för alla er i Sverige. Yes. Det kan inte sägas tydligare än som så. Nej. Så med den uppmaningen där, så ber dig, har du möjlighet, känner du att yes, det här kan jag vara med och bygga på, vara med och göra en skillnad för människor. Vi har Christian berätta hur han har nått ut till flera, han pratar med många människor, nu får du också ta en del av hans samtal, bli inspirerad. Sofia möter många människor som har en tuff vardag, ungdomar, men hon får vara med och undervisa och motivera, och det gör hon också här på kanalen. Väldigt, väldigt bra. Vi ska lyssna på lite musik. Men, och glöm inte att du kan swisha in på 123 218 07 43. 123 218 07 43. Eller du kan ringa in på 08 677 76 76. Och ja, nu kan det ju hända att de får tag i dig, Bo. Men annars är det någon annan trevlig person som tar emot ditt telefonsamtal. Och du i Norge kan swisha in på 22 10 11. Men nu gör vi oss redo för att lyssna lite på Sebastian Staxet. Här är han. Kör på. Nehemia bad om att få resa till Jerusalem. Han hade som uppgift att återuppbygga Jerusalems murar. Och han klarade det på endast 52 dagar. Ber vi dig att vara med och bygga kanalen. För 500 kronor per sten så byggs den ekonomiska muren runt till Vision Sverige. För vi önskar att flera människor ska få berätta om sitt vittnesbörd som kan beröra andra.
Att utrusta människor i Guds ord genom undervisningar. Vara med och hjälpa dem som är i nöd. Var med och bygg vår ekonomiska mur så att vi kan fortsätta att förmedla Jesu kärlek. Ja, så gott vi är med och bygger Guds ekonomiska mur, vet du. Vi hjälper till med det, och 500 kronor för en sten, det är ju bara en månad. Vi önskar ju partner som är med och så 500 i månaden, så vi kan ha den här muren fast byggd upp. Jag ska dela lite mer om missionsbefallning, och du går in i det Gud har också med och så det du har. När jag kom med, blev andedöpt och kom tillbaka till Herren som 18-åring 84-85, jag blev helad i ryggen, så började jag så med en gång. Jag gick på bibelskola på Livets ord 85-86 och sådde då in i en evangelist som var en av lärarna på skolan, Kristoffer Alam. Jag fick privilegiet att resa med han och se lama gå, blinda, se döva, höra. Men det startade med att så in i någon som har kommit längre än sig själv. Det här är också snack om missionsbefallning, inte missionsrekommendationen. Det är så bett oss att gå ut, men jag ska ta en historia från Andra Kungabok 4. Och vers 1-7, en dag kom husten till en av profetlärjungarna och sa till Elisha: din tjänare, min man, har dött. Du vet att han fruktade Herren, men nu kommer fordringsägarna och tar mina båda söner till slavar. Hon har ett stort problem, eller hur? De har tjänat Gud, de har sått in sitt liv både som hustru, familj och gått med Herren. Och Elia säger bara: vad kan jag göra för dig? Han är inte Messias, han är inte lösningen. Så han slänger frågan tillbaka och så säger han till henne: vad har du i huset? Vad har du för någonting? Jag, din tjänare, jag har ingenting. Det är typiskt svensk, vet du. Jag har ingenting, jag kan ingenting, jag vet ingenting. Jantelagen sitter så djupt. Jag har ju bara lite olja, jag har inte så mycket. Nej, men Gud frågar inte om du har mycket eller lite, han frågar vad du har för någonting. Och då sa Elisha till henne: gå nu och låna krukor och kannor från dina grannar och vänner. Men inte bara några få ta på ett helt gäng, alltså, sa han till henne. Sedan ska du och dina söner gå in i huset och stänga dörren efter er. Och här är också en viktig nyckel. Icke snacka, inte prata om dina problem. Jesus sa att du ska tala till fjället, till berget, häv dig upp och kasta dig i havet. Så det betyder inte att du bara ska prata, och får alltså. Men stäng ute problemet, ha fokus på lösningen. Så stäng dörren, häll olja i alla krukor och kannor och ställ den sedan åt sidan när de är fulla. Hon gick från honom, stängde dörren efter sig och sina söner, och de bar fram krukor och kannor till henne, och hon fyllde den ena efter den andra tills alltsamman var fulla till bredden. Ge mig en kanna till, sa hon till en av sina söner, men det finns inte fler, svarade hon, och genast tog oljeflödet slut. Så är det i våra liv. Det blir som döda havet, vet du. Om inte du ger ut hela tiden, det ska komma in och så ska det gå ut. Det strömmar av levande vatten, Guds ord undervisar om. Men döda havet, då kommer in och så stoppar det här. Så när hon slutade och hade inte fler krukor, när vi slutar och ösa ut av det vi kan predika, av vår tid, av vår ekonomi, så stoppar flytandet. Det betyder inte att inte Gud har stoppat kranen, men det stoppar hos dig och mig. Gud önskar att det ska flyta hela tiden, att det ska vara olja som går ut genom oss, för vi har fått strömmar av levande vatten på insidan. Jag möter många kristna: jag är så törstig efter Gud, jag måste ha mer av Gud. Ja, men drick då, säger jag då. Och då blir de lite sura, men Jesus har ju sagt att vi har ju fått inlagt vatten. Den som tror på mig ska inte törsta. Så om du är törstig, så betyder det att du inte dricker. Eller hur? Ursäkta att jag är direkt, men sån är det. Du har ju fått inlagt vatten. Det är där, det är bara att lära sig att dricka, skruva på kranen. Det hjälper inte att gå in i duschen, vet du, och stå och snurra runt. Om du inte sätter på kranen, så blir du inte våt. Sån är kristenlivet också. Du måste använda det du har fått. Släpp ut det du har fått. Var med och så in i andras liv och så se att det flyter tillbaka till dig. Och nu är vi på kanalen här, så in i det. Jag startade med att så både i församlingen men också till en som då var evangelist.
Och vara med och sådde in i det, får vara med och se Guds kraft och Guds mirakel genom hans tjänst. Men också, kom ihåg, som 18-åring, 19 skulle bli den sommaren, fick vara med och be för en lam för första gången i mitt liv på 5-6 år som började gå i Polen. Det var ju fantastiskt. En annan som var 19-20 år, en tjej som var döv på ena örat. Jag bad 2 gånger, ingenting hände. Men så bad jag en gång till, sa åt den stå kvar här, för jag visste det skulle hända någonting. Tredje gången så hoppade upp. Poppade öronet upp, så bara gös upp. Killen blev så glad så han kastade sig om halsen och kysste mig på munnen, så jag höll ju på att spy. Så jag visste inte om jag skulle vara glad att örat var öppet eller om jag skulle spy för att han kysste mig på munnen. Men sån gör man i Östeuropa. Men efteråt så mötte de, var 3000 på möte, så stod de utanför och vittnade att Gud hade öppnat hennes öra. Det är fantastiskt. 19 år var jag då och jag är lika tänd idag som då. För Jesus är densamma, men det startade med, vad har jag i huset? Jag hade inte så mycket, men jag sådde det jag hade, så öppnades dörrar. Och så har jag varit med och resa över hela världen, Afrika, Asien, USA, massa i Asien, 15 gånger på Filippinerna, 6-7 gånger i Indien, Pakistan, och sett mirakel. Tusenvis, ja, 10 000-tals blir frälsta på 5 dagar i Pakistan. 65 000 som tar emot Jesus tillsammans med en god vän som heter Björn Heimstad här i Norge. Vi har fått sett vad Gud gör. Det är fantastiskt, men det startar med, vad har du i huset? Så in och var med och hjälp. Hjälp kanalen oss, för vi önskar att nå ut till Sverige. Och via Sverige vet vi att vi når ut och till andra länder som hör på de programmen som inte är svensktalande. Så vi tror att vi ska vara med och skaka Europa med TV, och tillsammans med församlingen så bygger vi Guds rike, och dödsrikets portar ska inte få makt över församlingen. Så vad har du i huset? Använd dig i Jesu namn. Amen. Ja, det var Thora Gisladotter det som säger You Say, en sång av Lauren Daigle. Nu sa jag tidigare att jag lovade Sebastian Staxet, men han kommer precis efter min nästa gäst, och det är Nils Marcelin. Hjärtligt välkommen! Tusen tack för att jag får vara med. Jättefint. Du, Nils, alltså jag minns ju då när vi möttes första gången i Drammen i Norge. Ja. Och du berättade en livshistoria som jag inte trodde, som jag inte kunde se för mig att du hade haft. Men när du åker runt nu och ser människor och möter människor, hur är deras hur är deras liv, alltså är den sönderkrossad eller är den okej, eller hur är den, eller har de fasader, Nils? Alltså jag har egentligen ganska många frågor, jag här blandar ihop väldigt mycket, men tänker du på när jag möter människor i allmänhet så här, så är det ju väldigt blandat hur människor har det. Mm. Jag tror att innerst inne så finns det hos väldigt många en längtan efter att uppleva någonting annat än det som den här världen kan ge. Jag tror att det finns en törst som jag också har upptäckt att människor har faktiskt beskrivit, att man söker efter någonting som kan ge den här inre tillfredsställelsen. Mm. Så är det naturligtvis. Men när du möter människor, och du möter gärna säkert de som har så som du hade det när du var yngre, och så möter du den typ av människor som lever så nu. Ja. Hur kan man hjälpa de här människorna? Hur kan man beröra dem till en förändring? Mm. Jag tror att Jesus är ju ett fantastiskt exempel här på hur han mötte människor. Till exempel när han möter kvinnan vid brunnen, som vi kan läsa om i Johannes 4, så vet han ju om hennes situation, men han slår ändå inte lagen i huvudet på henne och fördömer henne inte och anklagar henne inte för det liv hon lever, utan han börjar med att ställa en enkel fråga helt enkelt, och på det sättet så lockar han fram de här frågorna hos kvinnan själv.
För jag tror att behovet måste uttryckas utav människan själv. Vi kan liksom inte övertala människor att tro på Jesus eller att bli frälsta med mänskliga ord, utan människan måste själv inse och förstå att hon har för det första ett behov, och det är bara då som behovet kan fyllas. Och när vi kan svara på de frågor som människor själva ställer. För ofta så är det så med oss kristna, tror jag, att vi svarar på en massa frågor som människor aldrig egentligen har ställt. Men när människor ställer de rätta frågorna, så kan vi också ge de rätta svaren. Okej, hur kan man ge de rätta svaren då, Nils? Alltså, man tänker ofta, nu ska jag säga det här, nu ska jag säga det här. Och ja, så faller det bara blup. Det blir liksom ingenting. Nej, men precis. Och jag tror också att här måste vi helt och hållet lita på den helige ande. För utan den helige ande som uppenbarar synd, står det, rättfärdighet och dom, ja, då står vi oss ganska slätta med våra mänskliga försök och våra fattiga ord, så att säga. Men när Guds ande får uppenbara både situationen och visa människor på deras behov utav en frälsare, helt enkelt. Och då kan vi leda människor till tro. Jag tycker om att höra på dig, Nils. Du är underbar, och du är ju programledare här på Television Sverige. Och när du möter människor på Television Sverige och hör vad de berättar, hur märker du då att vad Jesus gör i samhället? Är han levande? Ja, det som är spännande och intressant, tycker jag, det är ju att få höra rapporter ifrån människor som aldrig sätter sin fot i en kyrka, aldrig skulle komma på tanken att gå på ett kristet möte. Men ändå så berättar de: Ove, vi såg dig på tv och vi hörde dig, och det var ju spännande och intressant det du hade att säga. Så det är ju fantastiskt uppmuntrande. Och jag tror att här kan vi allesammans bli små evangelister. Även om vi inte är så duktiga på att uttrycka oss, så kan vi sprida länken på sociala medier till Vision Sverige och på det sättet få fler att titta och evangelisera. För det här är ju ett teamarbete, som jag har talat om lite tidigare idag, att vi är några här som är på tv-tekniker och vi har predikanter, men också de som tittar på kan vara, som du säger, vara med och dela och göra en skillnad för andra människor i deras närvaro. Absolut. Det är så oerhört enkelt att dela länken till kanalen. Det kan alla göra, och det kostar så lite att göra det. Men det handlar ju om att få fler att lyssna. Och det står så här: hur skulle de kunna komma till tro om de inte fick höra? Och vi har allesammans vi är små kuggar i hela det här maskineriet. Precis. Bibeln säger: en är den som sår, en är den som vattnar och en är den som skördar. Så om vi alla hjälps åt med vår lilla del, så blir det tillsammans fantastiskt bra. Ja. Nils, jag undrar, du säger att det inte är svårt att dela, det kostar ingenting, men det kostar väl lite inuti en själv, våga dela, vad kommer mina vänner att säga? Precis, det kostar lite prestige kanske och så vidare, men Bibeln är ju solklar här, och det står att den som blygs inför mig, för människorna, honom ska jag blygas för i himlen också. Och Guds ord bär inte bojor, utan vi måste ta ställning och våga stå för det vi tror på. Annars så är det inte mycket värt, tycker jag. Du, Nils, kunde du bara helt till slut be en kort bön
för människor som tittar på, om att våga och stå upp för kanalen, och inte bara för kanalen men för Jesus. Amen, ska jag gärna göra. Tack Jesus Kristus för att vi får tro på dig som har gett allt för oss. Du har gett ditt liv Jesus för oss varenda en. Och tack Jesus för att vi också får ge något lite tillbaka. Även om det kan innebära vanära att gå ut utanför lägret och bära den här smäleken Jesus, så gör vi det med glädje. Amen. Därför att du har gjort allt för oss Herre. Tack Jesus Kristus för att du reser upp nu många glödheta troende som vill stå upp för dig och stå upp för ditt ord Herre och vittna om dig på olika sätt. Tack Jesus för uppfyllelse utav den helige ande. Och då har du lovat att vi ska bli dina vittnen Herre. Tack Jesus Kristus för att du fyller många nu med din helige ande och ger oss den här gudomliga frimodigheten. I Jesu namn. Amen. Amen. Och bättre amen. Avslutning kan du inte bli, Nils. Tack. Tack för att du var med. Och Gud välsigne er. Tack detsamma Nils. Och vi ser ju dig snart på TV igen, eller hur? Ja, jag tror att jag leder programmet den 20 maj nästa gång. Ja, men det är bra. Då ska vi, då rekommenderar vi det. 20 maj, då är det dags att titta på Vision Sverige igen, för då är Marceline med. Ja, tack. Nu så har jag tänkt, och så hålla det jag lovade innan. Att ni ska få höra Sebastian Staxet. Men glöm inte att ni kan swisha in på 123 218 0743. 123 218 0743. Eller ni kan ringa in på 08 677 76 76. Eller vipsa i Norge på 22 10 11. Men låt oss lyssna lite på Sebastian Staxet och så är vi tillbaka. Ja, det var Sebastian Staxet. Jag håller ju vad jag lovar, så att ni fick höra honom där. Eller hur? Bra. Du, Micke. Ja. Vi har en kampanjvecka här och vi pratar om det här med att ge och skörda. Och vi, om vi kollar in på affischen som vi har, ja, så står det ju skörd som ger resultat. Ja. Och nu har du stått stilla på 8950. Ja. Men vi borde väl kunna krypa uppåt, tycker du inte det? Det skulle krypa upp mycket, ja, tycker jag. Ja. För det har med att förstå det här, vad det här handlar om. Det är Guds principer och Guds lagar. Och vi hörde nu på Staxet, han är en av dem som står på och ger hjärnet. Och det är ju vi också. Absolut. Och det är klart, det kostar att vara på TV. Det kostar att sända det här. Sån är det. Men det är värt det. Absolut. För folk är frälsta. Folk möter Gud. Och vi ska vinna många fler. För vi har ju hört det den här veckan. Och jag har ofta tagit fram Mikael Hansson uppe i... Förlåt om jag säger fel, men jag tror det var Leksand eller uppåt där. Där... Bara för det att de blev med på TV, alltså fick en möjlighet, ja, att vara med, så blev ungdomarna inspirerade till att vara mer delaktiga i församlingen. De äldre kände att wow, nu händer det något här. Och så efter en stund så säger Mikael att ja, men vi möter folk på gatan, så vi har sett på er på TV, vi visste inte att ni var där. Nej, nej. Så då visste de inte ens att församlingen fanns. Nej, det var liksom... För TV kom. Ja, ja. Och det berättar för mig mycket att media är enormt viktigt idag. Ja, det är superviktigt. För man har ju väldigt lätt för att, och det sa ju Christian Vennesten tidigare idag också, att tidigare så höll de mest på för sig själva inuti i kyrkan, men... Ja, och det är lite tragiskt att kyrkan har gjort det så också, sånt sätt. Ja, det är lätt att bli, att man checkar sin egen navel bara. Men för det är så viktigt, för vi har fått en missionsbefallning som jag varit inne på flera år, att nå ut. Ja. Och det är viktigt också som kyrka, och där kommer TV. Vi är inte en konkurrent, vi är där för att supplera, för att hjälpa varandra. Vi är olika båtar som ska dra in fångsten. Ja.
Petrus fick så mycket fisk när han hade sådd, som jag undervisade om igår. Han hade sådd sin båt till Jesus, han stod och undervisade där. Så sa Jesus, nu kan du lägga ut. Ja, okej då, på ditt ord så kör vi, men jag har inte så stor tro, men okej då. Och så fick han så mycket fisk att båten började sjunka, så kom Jakob och Johannes. Och så började deras båt nästan att sjunka, och så kallade Jesus, nu ska ni fånga fiskar, nej, människofiskar istället för vanlig fisk. Ja. Så det startade med ett mirakel på det de sådde, det fick de sköra. Ja, för att de, som du säger, de måste gå först. Ja. Alltså, de måste göra handlingen. Mm. Och det är väl egentligen det vi uppmanar dig till också. Gör en handling, alltså göra något. Ja. Tro utan handling eller tro utan gärning är död. Men det hörs så ganska brutalt ut. Ja, men jag är glad att det inte jag som säger så får slåss med Jakob. För, så jag bara citerar vad vår bror säger i Jakob, första kapitel och andra kapitel. Ja, och det är det som är viktigt att tänka på när man hör att det här är inte våra meningar, det här är inte våra regler, det du Micke berättar om. Utan vi fokuserar på vad Bibeln säger. Ja. Det är Guds ord, både godhet, Guds kärlek till oss, men Guds principer, som vi snackar om, Guds lagar, som det finns på samma sätt som tyngdlagen och den aerodynamiska lagen. Det finns lagar som alltid funkar, så funkar också, som Guds ord säger, såtid och skörd, natt och dag, värme och kyla kommer aldrig att upphöra så länge jorden består. Så och skörda kommer alltid att vara där, och det gäller alla livets områden. Helt till slut så måste jag berättade för dig igår om Lasse Nylén, ja. Som hade, han hade spelat in ett kassettband för 100 år sedan. Ja. där han just berättade det här med när Peter och de åker ut och ska fiska. Ja. Och de kommer då hem efter natten, de har inte fått en enda anchovis, sa han. Och så säger Jesus, ja men åk ut på djupet. Och så slänger du då på höger sida. Och så han målar så bra bilden, han Lasse Nylén. Och så säger han då, som att han är Peter, ut på djupet. Åh, vad löjligt. Alltså man har ju lång väg att Jesus är snickare. Ja. men det som är, men de gjorde det ändå, ja. Även om det verkar löjligt. Ja, och idiotiskt, sån mänskligt. Ja. Så våga att känna efter inom dig. Okej, det kan höras löjligt ut, den här ekonomiska muren. Men prova. Känn efter. Den är livsviktig. Den är livsviktig. Ja. Vi är strax tillbaka efter fantastisk musik. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det var en väldigt bra sång det där. Jag har haft med mig Bo Ekman många gånger. Han jobbar på och ta telefoner, men han är inte ensam, och nu har jag fått med mig en som inte bara ska ta emot telefoner men också ska börja som programledare här på Television Sverige. Och Marianne, välkommen. Men hej, tack så mycket. Hej. Du, berätta lite kort om dig själv så vi kan bli bättre känd med dig. Ja, jag bor i Uppsala och jag är gift med Per sedan många år. Jag har två vuxna barn. Vi är med i församlingen Livets ord. Och där har jag också varit bönegruppsledare i många år. Och vi älskar att vara ute på street mission och ute på nätterna och bjuda på kaffe och prata med människor. Och leder lov, som jag är också. Yes. Men det här var ju då innan pandemin, så nu har det varit lite mindre med det. Och så är jag sjuksköterska. Och så, då har du en jätteviktig jobb nu i dessa tider. Ja, jo, det har känts värdefullt. Ja, det har gjort. Jag räknar med att du har haft mycket att hålla på med på jobbet. Ja, jo, det blir ju en del. Ja, det är det. Men okej, när du möter patienter på jobbet och när du ser hur de har det, ser du... Ja, förlåt. Jag får säga att jag har inte jobbat med covid-sjuka, men jag har jobbat på äldreboende, och där har det varit en utmaning då med alla restriktioner och med alla att personalen ska sköta det. Och, ja. Men jag är stolt och glad för det psykiatriboende jag jobbade på. Vi klarade oss utan covid innan vaccineringen, så vi fick aldrig in det. Men det var ju bra. En väldigt press på en. Ja. Vad sa du? Ja, det är fantastiskt att ni slapp undan det där, liksom, att ni inte fick något in på jobbet.
Jo, det var en väldig utmaning. Ja. Ja. Men hur är det då på jobbet och när du möter patienter? Ser du att de söker efter något som de inte vet vad är för något? Du menar med den kristna, ja, tron, stämmer, eller? Ja. Ja, jo. Det har väl alltid varit en... det har varit patienter som har kunnat sagt det. Du är troende och så här. Men du vet ju som det är i vårt land så får man ju inte tala om tron så. Så att jag har väl bara försökt med min livsstil och med min kärlek till medmänniskor utstråla Jesus då. Men därför blir det extra roligt nu att jag kan få engagera mig då i den här kanalen. För att jag har alltid, för jag jobbade ju som evangelist på heltid i min ungdom då. Okej. Det ska bli underbart att få fritt tala med människor om Jesus. Göra i den här kanalen. Ja, men hur blev du engagerad? För nu jobbar du på ett callcenter, alltså du tar emot telefoner och pratar med människor. Ja. Hur händer det att du... Jag jobbar som ikväll då. Så ikväll är jag uppkopplad. Så jag har ju tagit emot redan några samtal. De har ringt om, två har ringt om förben för deras kroppsliga hälsa. Ja. Och en, Viola hälsar till dig så gott och hela kanalen. Så hon ringde och ville... Ja, hon ville tacka för förbön för att jag har råkat bett med henne vid två olika tillfällen då. För 3 månader sedan så var det för hennes syster som var, eller ja, hennes dotter som var svårt sjuk i covid med hög feber. Och den gick ner nästa dag. Och nu ville hon ringa idag och tacka för hennes barnbarns barn som hade fötts prematurt. Och så bad vi för det. Okay. Och det skrev jag ju också i Facebookflödet, så det bad programledarna för då. Och hon hälsar till er alla att det har gått bra för det här barnbarnsbarnet då. Men Marianne, hur är det då att sitta och ta emot de här samtalen? Det måste ju, alltså du sa att du var evangelist när du var yngre, men det här är väl ännu bättre? Ja, det är ju väldigt jag måste säga så varför jag överhuvudtaget började med det här nu, det var ju det att om vi nu backar tillbaka lite det jag sa här, att pandemiåret kom då förra året och jag jobbade inom sjukvården, så jag var ju tvungen att bara jobba och sen gå hem och umgås med min familj, för jag ville ju vara frisk och inte sprida smittan till mina patienter då eller mina boende. Så att det var ju ingen street mission och det var ju ingenting i församlingen att möta människor och så. Bönegruppen har vi haft löpande, den har vi haft varje vecka på nätet och möts så. Men det var ändå väldigt tomt och det var liksom stopp på utflödet. Och när man har sånt här hjärta, man vill få ge ut till människor, så jag var frimodig. Jag lyfte luren och frågade om jag kunde få hjälpa er kanal. Så bra. Så att det är ett halvår nu som jag har gett en kväll i veckan då och tagit emot samtal. Och det har varit bara härligt och bara en välsignelse att få med. Ja, för då är du också en görare i att göra något, att man inte bara tar emot. Men nu är du har tagit telefon ett halvår, säger du, men du ska ju också vara programledare. Ja, det är också helt galet, känns det som. Det blir mitt test nu då på måndag. Irene är snäll och stöttar mig här i början nu, så jag ska få ha min första gäst på måndag. Ja. Det blir jättespännande. Men jag är så tacksam för den här kanalen. Jag kan ju berätta hur jag upptäckte er. Gör det. Ja, det var ju i somras som jag satt i soffan här och kände mig tom på Gud. Och eftersom jag också är lovsångsledare, jag kände bara längtade efter att sjunga lovsång med syskon. Och jag längtade efter live lovsång. Det är jättefina gudstjänster inspelade och jättebra, men många är ju inspelade. Och sen scrollar jag, för jag har kanal digital. Och så bara står ni där och prisar Gud i livesänd lovsång. Och jag upptäckte kanalen och jag samlar hela familjen. Och kolla här, det är de prisar Gud. Jag kan bara ställa oss och det är nu då, liksom, för att det hade varit mycket så här inspelade lovsång. Och sen så vart det ju att vi tittade på det här då, för att ni sände ju då varenda kväll.
Och sen efter bara några kvällar så kände jag, men här måste jag ju vara partner. Jag sa till Per, är du med på att bli partner? Så det var liksom bara givet att jag måste ju, det här måste ju vara med och stödja, det är ju så bra. Så det var ju så sent som i somras som jag upptäckte kanalen genom Kanal Digital då. Och jag tycker kanalen är väldigt frisk fläkt, den är evangelistisk och ja, jag tycker ni är, det känns som det är en härlig kombination med naturliga avslappnande samtal med vanliga människor som berättar om sitt liv, och sen så är det ju också undervisning och sånt, så att jag tycker det är en väldigt inspirerande kanal. Men jag tycker om tonen i den. Och nu ska du vara med och inspirera du med. Från och med, var du nu på måndag? Ja, precis. Jag har inte riktigt landat i det. Jag känner väl att det är eldprovet måndag nu. Men... Så då kan jag bara rekommendera jag alla som tittar på och följer med på måndag. För då ska du, Marianne, vara programledare. Och, men lugn och storm nu. Det är Irene som är programledare. Men jag har en väldigt härlig gäst med mig. Jag kan säga att det blir spännande det hon har att ge. Det har ju en gäst. Ja, men även om Irene är, så ska du faktiskt vara programledare du med. Och i och med att du som ung var evangelist, du brinner för att berätta om Jesus ute på gatorna. Du ber för människor på telefonen. Du ger av dig själv. Marianne, det här ser vi verkligen fram emot. Fram emot att ha dig med här som programledare på kanalen. Och så får du bara njuta helgen så gott du kan och förbereda till måndagen. Ja, tack. Tack så hemskt mycket. Tack. Hej då. Hej. Då ska vi få lite musik. Och nu ska ni få höra något som heter XT. Det var Björn Stigson och Sonny Larsson från Leviticus som startade det. Och låten ni ska få höra heter The Resurrection. Det här är stencool musik. Vision Sverige är en kanal för alla, oavsett vilken kyrka eller samfund du tillhör, eller om du inte brukar gå till kyrkan, så kan du hitta hem här. Ett bra exempel är Super Sunday, då vi sänder gudstjänster från 11 olika kyrkor varje söndag. Vi har också undervisning som kan ta dig vidare i ditt förhållande med Jesus, oavsett hur länge du har trott. Vision Sverige önskar att vara med att utrusta dig för en tid som vår. Ja, det var alltså XT och det är då Sonny Larsson och Björn Stigson som har tillsammans med andra som har det där. Och jag vill bara säga till Björn som på tisdagen var 70 år och det här är musik för 70-åringar, det är ingen tvekan. Yes. Men en liten snabb uppdatering, vi går till affischen. För där har det hänt saker. Här händer det saker ikväll. Det är så bra. Nu har vi gått upp. Vi har ökat med 5500 kronor de sista halvtimmen. Och det är underbart. Så nu har vi till idag nått 14450 kronor så långt. Och totalt i den här kampanjen 152410. Det är bra. Ja, det är bra. Så bra. Nu är vi på igång. Det är start eller? Ja, nu är vi igång. Så, Micke. Ja. Dela med vad du har på hjärtat. Yes, jag ska starta med Filipperbrevet 4:13. Ett bibelvers vi många av oss vet om, som man använder i ett uttryck i sin sammanhang. Allt förmår jag i honom som gör mig stark, eller som ger mig kraft, står det i svenskan. Det var lite norska där. Så allt förmår jag han som gör mig stark. Men vad snackar Paulus om? Det är från vers 10, så står det apostelns tack för gåvan. Det har glatt mig mycket det Herren att ni till slut har låtit er omtanke om mig blomma upp. Visst tänkte ni redan förut på mig, men då hade ni inte något tillfälle att visa det. Jag säger inte att jag har saknat något, för jag har lärt mig att vara nöjd med det jag har. Jag kan leva enkelt och jag kan leva i överflöd. Med allt och med alla förhållanden är jag förtrogen. Jag kan vara mätt och jag kan vara hungrig och leva i överflöd och lida brist. Allt förmår jag honom som ger mig kraft. Så fokuset det Paulus snackar om, det är den här församlingen, var den som var med och var hans partnerförsamling. Den enda församlingen, ska vi se lite längre ner. Jesus hade ju också partner i Lukas 8, kvinnor och andra som följde och försörjde honom och lärjungarna med sina ägodelar. Paulus hade då den här församlingen.
vers 14. Men ni gjorde väl som hjälpte mig i mitt svåra läge. Ni Filippe vet ju också hur det var under evangeliets första tid. När jag lämnat Makedonien, ni var den enda församling som satte sig i förbindelse med mig. Så att räkenskap kunde föras över givet och mottaget. Så församlingen i Filippeförsamlingen var den enda församling som var en partnerförsamling. Och det är så superviktigt med partner. Vi ser det genom hela Bibeln, så handlar det om att vara med och stötta och backa. Någon måste dra, eller måste, du förstår, Paulus hade en kallelse. Han skulle planta församlingar. Vi har en kallelse, vi ska nå ut med TV. Och då behöver vi partner som sår in, och vi är så tacksamma för alla er som sår. Tusen tack. Men han skriver vidare, också när jag var i Thessaloniki skickade ni mig både en och två gånger vad jag behövde. Inte så att jag söker gåvan som sådan, utan vad jag söker är att ni ska få en riklig frukt av den gåva ni ger. Vad är det för någonting? Jo, att du får tillbaka, du får en skörd på det du har sått. Så det var det Paulus var ute efter. Jag har fått allt och det är överflöd. Jag har mer än nog sedan jag av Epafroditus har tagit emot gåvan. En ljuvlig doft, ett rätt offer som Gud tar emot med glädje. Så kommer vers 19. Så ska då också min Gud efter sin rikdom på ett härligt sätt i Kristus Jesus ge er allt vad ni behöver. Så här har du frukten, här har du skörden som kommer. Vad betyder det? Jo, det betyder att det du har sått in i Paulus liv i det här tillfället, att de sådde in där. Nu ska Gud också fylla era behov så ni alltid har det ni behöver. Andra kunde inte behöva 8 och 9, så snackar de samma att ni alltid i allo ska alltid fyllas och överflöd kan ge till allt gott verk. Varför då? För du har sått rikligen, då får du skörda rikligen. Men ge ifrån hjärtat, ge inte av tvång, ge inte av manipulation, ge inte för att jag eller vi säger det, men förstå varför sår du, för att folk ska bli frälsta i Sverige, folk ska bli lösta i Sverige, folk ska bli helade i Sverige. Så är du partner med TV Vision Sverige och står med i bön, sprid att vi är på TV, sänd ut undervisning om det är någon som du känner som har behov för olika tema, så ligger det kvar på hemmasidan till TV Vision Sverige. Så det är superviktigt att bara sprida goda nyheter. Det är nog, ursäkta uttryck, det är nog skit att se på TV. Se goda nyheter, fyll ditt sinn, dina tankar med Guds levande ord som skapar något positivt, som skapar något positivt för detta livet och för det kommande. Blir de frälsta ett evigt liv. Detta är fantastiskt goda nyheter. Och Paulus, han hade då partner som stod med honom, som stöttade honom, som bad för honom, som hjälpte honom så han kunde göra det han hade fått kall av. Andra får kall till att starta företag, andra är husmöder, andra har andra saker, så det är ingen skillnad på det. För det du måste följa, det kallet Gud har gett dig i Jesu namn. Så var med och bli en partner. Amen. Ja, det är därför vi är här, för att bygga den ekonomiska muren så att varje dag ordet kan spridas. Och ni kanske undrar på Thora Gisladottir som sjöng där. För ni förstod kanske inte vad hon sjöng. Men det var faktiskt på isländska. Och titeln är Till han som sitter på tronen. Och när du hör henne sjunga där så känner du att wow, det här, det är som att se det och höra. Alltså, det är en fantastisk bild hon målar med isländska språket där. Och ja, väldigt fin sång. Men en annan som är väldigt duktig på att prata och predika, det är du, David Ekeberg. Är du med oss? Precis, Ekebring. Ekebring, förlåt, jag har skrivit fel här. Det gör inget. Ekebring. Ja, jag är med dig. Ja, det är bra. Ser du mig ända här från Norrköping? Hela vägen och väldigt bra. Du har ett väldigt bra kamerastativ där, ser jag. Absolut. Så vi säger tack till dina grabbar som hjälper till. David. Exakt. Jag håller i kameran. Ja. Du är med och ni predikar och har möten på Super Sundays. Mm. Berätta exakt lite hur det är och har era möten här på TV Vision Sverige. Jo, men det har ju för vår del varit en jättestor förmån och glädje. När nu pandemin kom och vi började digitalisera och så vidare, så hade jag ju kontakt med Gavdat sen tidigare och vi pratade om det. Så vi var faktiskt en av de första församlingarna som också började sända de gudstjänsten som vi spelade in då, att också börja sända dem på kanalen. Det var ju en stor förmån.
nu faktiskt senaste tiden här så har vi av rent tekniska skäl faktiskt hänvisat alla våra tittare, hela församlingen till just kanalen så att säga. Och så att vi har haft ett väldigt fint och bra samarbete på det sättet måste jag säga. Så det har varit en stor förmån. Jag tycker att det är också en väldigt härlig grej att på Super Sunday kunna se, ta del av så många olika församlingars gudstjänster och att sitta och följa med på det blir ju en väldig liksom, ja, som att kliva in i svensk kristenhet på ett sätt som man kanske inte normalt sett gör på en söndag när man oftast går till sin egen kyrka bara. Så det är en väldigt, väldigt spännande grej faktiskt. Det känns väldigt härligt. Så man kan bli inspirerad av att bara sitta och lyssna på andra som du då säger inte normalt sett ville ha gått in till? Precis, exakt. Normalt så hinner man ju bara med sin egen församling på en söndag, men nu hinner man ju med den och sen hinner man ju dessutom med att titta in och se hur andra har firat sin gudstjänst den dagen. Det är ju väldigt spännande i och med att det pågår inte bara klockan 11 som just min församling ligger på sändningen, utan det fortsätter under hela dagen. Väldigt härligt. Så det är en bra grej. Det är en bra grej, ja, men det är sant det. Och det är faktiskt många som sätter pris på att bli känd med andra församlingar också. Och för att man har ju olika saker som man predikar om. Och tillsammans så växer man väl i sin kraft i tron och blir berikad. Mm. Absolut, och det är också en av styrkorna med kanalen, tänker jag, är just det här ekumeniska perspektivet. Att vi står tillsammans. Men att vi gör det också på bredden. Jag tänker också i till exempel vid konferenserna vi gör. Sommarkonferensen, julkonferensen, nyårskonferensen, påskkonferensen. Det är talare men, och ifrån församlingar, men en stor bredd faktiskt i kristenheten. Många av frikyrkosamfunden inte minst finns representerade. Och det där är en väldigt fin bredd. Och den bredden tycker jag är en av styrkorna med kanalen faktiskt. För egentligen så har vi inte tid till att sitta på varsin hög, varsin sten och bara hålla på med sitt eget. Men nu är väl egentligen dags, David, att tillsammans nå ut med det vi verkligen tror på. Verkligen, det är verkligen tid för det. Och det håller också på att hända. Det sker på många sätt och vi ser att det där verkligen är på gång i vårt land. Det hinner jag inte berätta allt om det just nu, men det är väldigt kul att också kanalen kan vara en del av det faktiskt och vara ett uttryck för det här nya landskapet, den nya bredden som håller på att etablera sig i svensk kristenhet. Men David, du är också med och planerar en konferens som ska vara här på kanalen nu till sommaren. Mm. Och, det blir härligt, sommarkonferensen, ja. Ja. Och vi hade ju, det blev fantastiskt bra. Ja, och vi hade ju, var det 50 predikanter förra sommaren som var med och undervisade och predikade. Men det är inte 50 i år, utan det är 102. Nej. Så långt. Precis, ja, det blir fantastiskt. Och så vitt jag vet så är ju det helt, helt unikt att en konferens i Sverige överhuvudtaget har så många förkunnare och som sagt med sån ekumenisk bredd också som den här konferensen kommer ha i sommar. Och tre förkunnare varje kväll som predikar ett klart och tydligt evangelium. Men det är också en av de andra styrkorna som jag ser med kanalen. Det är just detta fokus på ett klart och rent enkelt evangelium. Mm. Oförvanskat som man säger. Och det är verkligen en av styrkorna med kanalen. Den ekumeniska bredden är den ena. Det tydliga evangeliet är det andra. Det tredje är, som vi var inne på, Super Sunday. Att göra möjligt för många olika lokala församlingar att finnas med. Det fjärde jag tänker på som en av styrkorna, det är modet. Också att till exempel visa en programserie som Hotspot. Ja. Med Marco Strömberg och intressanta gäster som talar om lite skarpa ämnen. Sticker ut lite grann, lite modigt. Mm. Och det måste jag säga att det är en eloge till kanalen att vi vågar göra det faktiskt. Och vågar ta den fighten och vågar fronta faktiskt. Det känns väldigt, väldigt gott att få vara med och stötta en kanal som vågar det. För det är också väldigt viktigt att man inte sitter och bara safear hela tiden. Utan man måste ju våga ta de samtalen som Marco gör i ett samhälle idag som bara rusar framåt och egentligen bara som en bulldozer bara kör över utan att någon vågar att ställa frågor.
Exakt. Så att, ja, det känns oerhört gott. Väldigt privilegium, tänker jag, att vi kan släppa fram Marco och de frågorna att i samarbete då med andra också, i samarbete med Världen idag och så vidare, kunna göra det. Det känns otroligt gott, måste jag säga. Och en verklig eloge till kanalen att vi gör det, att vi vågar det. Mm. Vi har ju pratat om det här med att vara en givare, till att kunna vara med att bygga den här ekonomiska muren. Och till slut, vad vill du säga för att liksom, förklara värdet med att stå tillsammans med kanalen rent ekonomiskt? Jo, men min argument för det, förutom alla de teologiska argumenten och bibliska argumenten som ni säkert redan har pratat om under de här dagarna, så är det just detta med det klara tydliga evangeliet. Det är så viktigt. Den ekumeniska bredden på talarna i konferensen och i samarbetet, så att säga. Det är inte en smal kanal, utan den är brett förankrad i svensk frikyrklighet. Sen är det också detta med Super Sunday, att våga släppa fram församlingarna, att synas och komma fram i rutan och på det sättet berika varandra, sin i varandras kyrkorum, så att säga. Mm. Och sen är det modet att släppa fram Hotspot och Marco till exempel, så att säga då, va. Så de fyra sakerna är det jag tänker som är det som är så spännande, så starkt och unikt och bra med den här kanalen. Och därför så kan jag varmt rekommendera den, vill varmt rekommendera den, och vi samarbetar ju gärna som församling med kanalen. Gör det också och bygger ju ännu närmare framöver. Och det kommer vi återkomma till vad det betyder. David Ekebring, tusen tack för att du var med, och vi får se dig igen nu på söndag klockan 11, då Supersöndag är. Precis. Och så blir Absolut. Det verkligen, verkligen spännande att följa med under konferensen som ska vara nu i sommar, som börjar 28 juni. Jajamän. Det är bra. Det blir härligt. Ja, det blir underbart. Det är bara det, hela sommar med bra undervisning kan inte bli bättre än som så. Precis. Nu gör vi oss klara till och så med bön för hälsa. Och kära vänner, skicka in era bönämnen. Och blir de inte läst upp, så är det så att vi ser dem och vi ber. Och vi glömmer ingen. Och det är så viktigt att ni inte tror att vi glömmer er. Kära vänner, låt oss lyssna lite på Michael W. Smith och Healing Rain. Hör efter vad han sjunger och så är vi strax tillbaka. Fantastiskt, det är Healing Rain. Vi tror på helande ikväll för dig. Gud har ett mirakel för dig nu, inte imorgon, för Jesus är densamma idag, så varför vänta till imorgon? Så vi tror på, som så första Petrus 2:24, att våra synder bar han i sin kropp och på korsets trä, för att vi skulle dö bort ifrån synderna och leva för rättfärdigheten, och genom hans sår har vi blivit botade. Så det är något som har hänt för 2000 år sedan. Jesus bar bort din synd, han bar bort din sjukdom, han bar bort dina plågor och smärtor, dina psykiska lidande. Så jag ska be en kort bön, och så är Bo med också som ska be. Men far, jag tackar dig för alla som lyssnar. Vi talar både till smärtor, sjukdomar och plågor, far. Du bar det bort på korset. Du la det på Jesus för att vi skulle bli fria och leva i hälsa och liv. Så jag talar just nu ut till dem som sitter och hör på. Rör vid dem just nu i Jesu namn. Kräft eller cancer, som det heter på svenska, gå i Jesu namn. Smärtor, gå i rygg, ben, huvud i Jesu namn. Fibromyalgi, släpp taget just nu i Jesu namn. Tala till dem som sliter med anorexia i Jesu namn. Få matlusten tillbaka. Du demon som står bak och plågar med sådana här, håll tyst i Jesu namn. Amen. Jag fick ett ord här nu för dig som har problem med att sluta att röka. Du sitter nu, är förtvivlad, har försökt att sluta att röka länge. Men nu ikväll ska det släppa för dig. Du ska bara kasta dina cigaretter och känna dig fri. För i Jesu mäktiga namn ska han komma in och hjälpa dig nu och bryta detta som du har svårt med. Så
Jag vill tacka dig Gud för att du läker honom. Hans lungor, Fader, att han får flimra tillbaka. Han kan andas och må väldigt bra. Så vi tackar dig Jesus. Och jag vet att det finns du ikväll som har problem med din bukspottkörtel, som har fått cancer i den. Så i Jesu mäktiga namn så ska du få ett mirakel. Ska bli helad i din bukspottkörtel. Så jag tackar dig Gud för fullständigt helande. Det är många som har problem med värk i kroppen, artros, reumatisk värk. Nu ber jag dig Gud i Jesu namn fullständigt helande, mirakel för dessa som går med dessa problem med artros och reumatisk värk. Prisar dig och tackar dig Gud för att fullständigt läkedom kommer. För du, Fader, din son kom ju ner till oss här, som syndfri människa, för han skulle bära upp allt på korset, våra sjukdomar, ja, allt som har med våra synder att göra. Och du som har problem också med att bli fri från pornografi, du ska veta att det finns en lösning på detta, och det är Gud. Du ska nu få släppa taget om detta, för Herren kommer att befria dig totalt ifrån detta. Du har försökt, men du har fallit i det. Men ikväll så blir det en frihet från dig i detta. I Jesu namn. Amen. Tack ska du ha Jesus. Vi tackar dig Jesus för att du frir ut för oss för många saker, far, i Jesu namn. Tack för att du är lösningen på allt. Och tack för att lösningen du har att se på dig. Som Paulus sa, våra tankar vänt till det som är där uppe, inte till det som är på jorden. Så vi har fokus och tackar för att den som är frälst är löst. Hjälp dem att hålla fokus på rätt plats. I Jesu namn. Amen. Ja, det var New Wine som sjöng där. Hjärtas Herre och Kung. Micke, det är ju kampanjvecka. Ja, det är det. Skörd som ger resultat. Ja. Och det resultat tycker vi om. Helst mycket. Helst mycket resultat. En liten stabb blick på affischen. Så ser vi att vi har ökat lite grann. Och vi har fått in 300 kronor till. Och ja, ni ser. Behovet är 1 miljon kronor. Och så kan man tänka. Det här är ju vansinnigt mycket pengar. Ja, det är det. Det är ju mycket. Men, och vi har fått in 152 000 så långt. Ja. Men Nehemia, han byggde muren på, eller restaurerade muren på 52 dagar. Ja. Så, och det kan man ju säga att det är en jättemur. Ja. Men han gick på Guds ord. Ja, och han fullförde det, han startade. Ja. Ja, och det ska vi också göra. Det tycker jag. Ja. det vore ju dumt om man skulle sluta nu liksom, när man är igång. Det gör vi inte. Vi håller absolut på och bygger inte. Och vi ska bygga vidare, för vi önskar att nå ut till Sverige, Norge och Skandinavien och ut från kanalen här i Europa också. Det är det som är drömmen och visionen. Mm. Ja. Som Jan har. Jan som måste, han är 70 år idag, så vi gratulerar Jan Hanevar då på, må vi göra till Sverige också. Han har en 70-årsdag idag, så de firar på TV Vision Norge nu idag. Så han har stått på nu i 18 år och mal på. Så det är ju fantastiskt. Så Sverige kommer efter. Jo, men alltså, ska man se då hur Vision Norge har hållit på i många, många år. Och de har haft många kampanjer. Och några gånger samlar de in till drift av stationen. Mm. Men väldigt ofta så handlar det om att kunna hjälpa andra, nödhjälp. Mm. Vi här på TV Vision Sverige, vi har ju hjälpt till med Albanien, med pastor Koli Puka. Ja. Och det arbetet han gör i sitt hemland. Och vi senast nu hade vi i påsk. Ja. Och resultatet, vi började, jag kommer ihåg när vi började, då hade vi ett jättemål på 300 paket. Till jul så hade vi 600 paket som ett mål. Och nu hade vi 800 paket. Och vi växer för varje gång. Och så är det, vi önskar att ekonomin till kanalen också ska vara, att den ska växa för varje månad som går framåt. Så önskar vi växa, vi önskar bygga ett nytt, vad heter det? Nivå, ja, precis. Ja. Tack mycket. Ett nytt nivå på muren hela tiden. Så att det blir en höjd. Och att det trädet som ni ser på den här affischen då. Vi är ett nybörjarträd med lite, alltså med frukt på. Men vi önskar bli ett stort träd som bär många frukter. Ja. Och som David Ekebring också sa, att det är ju det att vi står tillsammans. Han tycker det är så bra att så många olika är med och delar här, ja, på kanalen. Ja, det är superbra. För det som vi snackade om igår eller förrgår. Att vi når olika folk. Mm. Någon tycker om det, andra tycker om det. Någon tycker om bara låsa, någon tycker om sånger.
någon tycker om klassiskt, någon tycker om rock. Så det är olika att nå ut till också. Så du kanske inte gillar allt du ser på kanalen, det gör inte jag heller. För det, om du gillar allt så är det något fel med det. för sån är det, ingen gillar allt. Nej, men det skulle vara, det är som du säger, det hade varit konstigt. Ja, men vi har våra favoriter. Kan man ha en bredd på saker självklart. Mm. Och därför önskar vi att nå ut till så brett som möjligt och till så många som möjligt. Så att folk kan bli frälsta av det ena eller det andra. Men det är Jesus som gör jobben. Ja, och det är precis just det du säger, det mångfaldet som är här på Television Sverige. Att så många som möjligt ska alltid hitta något som berikar en själv. Mm. Och som man kan dela med till sitt umgänge. Ja, det är superviktigt. Och så är det massa undervisning som ligger där också. Du kan få ta på olika tema. Det kommer säkert mycket mer om en stund också på det. Mm. Behöver du helande, sök på undervisning om helande. Behöver du ekonomisk välsignelse, sök på undervisning om ekonomi. Fyll ditt sinne och dina tankar med Guds ord. Mm. För Guds ord är lösningen på allting. För när du sår det så börjar du bli en magnet på det Gud har för dig. Ja. För det handlar om sinnets och tankarnas förnyelse. Och alltså, minst tillbaka när jag pratade med Marianne. Hon visste inte om kanalen förrän i somras. Mm. Och hon bara satt och swishade igenom och kom då till kanalen. Och där var det lovsång som då mötte henne. Ja. Och det hon liksom kände, wow, det här var ju det hon behövde där. Ja. Och bli inspirerad och sa ifrån till sin familj och allt det här. Och de blev ju då, att vi här måste vi vara med och bli partner, sa hon, ja, till sin man. Och det var det som tände hennes engagemang. Och hon tog kontakt med kanalen. Kan jag hjälpa till med något? Och hon jobbar på callcenter, tar emot telefoner. Och ber för människor. Och nu ska du, Marianne också, jag säger det igen. Hon ska vara programledare. Ska ha en liten debut nu på måndag. Tillsammans med Irene. Så häng på, det här måste ni få med. Hon har ett hjärta. Det syntes lång väg när jag pratade med henne. Hon har ett gott hjärta. Och det är just det här. Att engagera människor. Alla kan inte vara som dig, Micke, för då hade vi ju hela världen exploderat av energi. Ja, det blir lite tråkigt också. det är bra att vi har en bredde på grejerna. Så det, ja. så det behövs någon som är lite lugnare än mig. Det är som jag säger, när vi har ungdomar med oss på missionsturer så är de halvdöda efter första tre dagarna. Och vi som är 50 plus, vet du, vi har ju knappt varit sliten för nu. Vi har inte börjat det. För du kan ha 7-8 undervisningstimmar på en dag plus möte på kvällen. Spelar ingen roll, vet du, för du har energi från himlen. Någon säger att jag har ADHD. Så det är lite olika. Men den energin är där och det är fantastiskt. Jag vet, finns inget bättre än att undervisa hela dagen. Och så ha möten och få se tusenvis frälsta. Lama gå, blinda, se, döva, höra. Du är trött när du lägger dig. Men så på morgonen så är du uppe igen. Så undervisar du ledare och predikanter och pastorer. Och så är det kampanj på kvällen igen. Det finns nästan inget bättre. Och tv likadant, som Gaudat sa när jag var på norska tvn idag. Jag har ju fortfarande rekordet i Norge på inspelade kanaler. Det var då för Sverige 10 program på 6 timmar. Och nästa dag hade jag 12 på 7 timmar. Kameramännen var helt svim, höll på att svimma, vet du. Men vi hade lunch emellan också. Så 25 minuters program då, 12 stycken på 7 timmar. Det är ganska bra. Ja, du pratar bra. Och så pratar jag fort. Så de 22 programmen, det är ju som 44 någon annan predikar. Så det är ju super. Så hör på, som han är, sån är du i den här världen. Det ligger på TV-Vision Sverige sina sidor. Som han är, sån är du. Ja, men amen. Och ja, du hör ju Micke, han kan prata. Men det som är att du pratar inte bara nonsens, utan det är ju det viktiga i livet du tar fram. Ja. Så det är livsviktigt, det jag delar. Visst, du får tag på det jag delar, då är ditt liv aldrig mer densamma. Nej. Så är det bara. Och det är det vi vill, att människor ska få den möjligheten att få sitt liv förvandlat. Okej, okay. Så säger jag, men jag har varit troende i 20 år. Så kan man ju utmana då. Ja, men kanske man kan elda på lite. Ja. Kan man säga det, Micke? Ja, byta ut tankarna. Ja. Ja. Förnya sitt huvud. Det är det som vi använder, det där nya ord. Synkronisera, uppdatera och uppgradera skallen. Det gör du med telefonen. Det måste du göra med huvudet. Så att du har Guds tankar, Guds idéer och synkroniserat med himlen. Då bör du leva som Gud vill att du ska leva. Amen. En liten snabb blick på affischen igen. Så ser ni
Och nu har vi 15 000, vi fick precis en gåva på 250 kronor. Så jo, vi stiger och det är bra. Vi tar lite musik och då är det The Taylors vi ska få höra. Och så är Bo och Micke här och så ska vi be tillsammans nu efteråt. Strax tillbaka. Fantastiskt, han vill aldrig, he will never fail, jag kommer inte på vad det heter på svenska ens en gång. Så han är, Gud är för dig, Gud älskar dig. Jag bor här nu, vi ska be med dig till som önskar att bli frälst. Varför ska man bli frälst? Det är, Jesus, det är för att bli känd och lära känna himmelens och jordens skapare. Du har gemenskap med han som har skapat dig i sin avbild. Och det är väldigt lätt egentligen att bli frälst också, för Jesus har gjort hela jobben. Han bar bort all världens synd. Så att när du tar emot Jesus så blir du kallad rättfärdiggjord. Du blir skapad rättfärdig för Gud. Du kan stå framför Gud som synd aldrig existerat i livet ditt. Och det är väldigt lätt. Det var en fångvaktare som frågade Paulus, vad ska jag göra för att bli frälst? Tro på Jesus så blir du frälst. Så enkelt är det. Du påkallar eller ropar på Jesus. Jesus, fräls mig. Eller så Bo ska leda oss in i den bönen. Men det är så viktigt att ta emot Jesus. Då blir du inte religiös. Om du blir det så kommer jag komma hem till Sverige och jaga dig efteråt. För du ska inte bli religiös. Vet du. Du ska ha ett liv. Du har med en relation med himmelen som jorden skapar att göra. Så när du ber nu tillsammans med Bo, så bjud in Jesus, så kommer han att flytta in och föda dig på nytt. Det är din ande som då blir född av Gud. Yes, kom igen. Då ska du säga efter mig när jag läser den här frälsningsbönen med dig. Jesus, jag kommer till dig nu. Jesus, jag kommer till dig nu. Tack för att du dog för mig på korset. Tack för att du dog för mig på korset. Tack för att du tillger mig alla mina synder. Tack för att du förlåter mig alla mina synder. Jag tar emot dig nu som min frälsare och herre. Jag tar emot dig nu som min frälsare och min herre. Tack för att jag är ett Guds barn nu. Tack för att jag är ett Guds barn nu. Amen. Amen. Om du bad den bönen och menade det du bad, så flyttar Jesus in i hjärtat ditt. Dina tankar kanske inte förändras så mycket, det kommer efter en stund. Men det som är på insidan börjar nu komma och slå ut på utsidan. Det kallar du reprogrammera skallen. Det är att byta ut dina tankar med Guds tankar. Du är Guds favorit, du är Guds dröm. Gud vet att han smilar, som man säger på norska, från öra till öra. Han ser det, för han diggar dig. Det är en sång som jag vaknar med varje morgon. Jag diggar dig, jag diggar dig, jag diggar, diggar, diggar dig. Det är Gud som sjunger det till mig. För jag är Guds favorit. Men han sjunger det till dig också. Problemet är att de flesta kristna inte hör den sången. Jag hör den alltid. För det står att han älskar mig först. Därför älskar jag han. Så han diggar mig först. Så diggar jag han tillbaka. Med andra ord, jag älskar han. Det är en frukt i livet. Du är förlåten, så kommer frukten att du börjar att förlåta. Det blir ett nytt liv, du kommer aldrig mer bli densamma. Bli bättre och bättre dag för dag. Härligare och härligare och kraftigare när du har gemenskap med Jesus. Yes. Ja, utrusta Sverige för en tid som vår, Micke. Det är det vi önskar. Ja, superviktigt. Det är en spännande tid. Ja. Väckelsestid tror jag på. Du har ju varit med hela veckan. Ja. Du ska inte vara med imorgon. Nej, synd för mig och för er. Ja, det tycker jag. Det är bra att säga det. Det var det jag skulle säga, ja, till dig. Men det att prata om ekonomi är viktigt. Att våga att göra det. Ja, jag tycker det. Jag har alltid gjort det i alla år. Det är inte alla som tycker om det. Det var mer lätt kanske tidigare. Ulf Ekman var rå på att ta de grejerna, så han fick många smällar. Men han bröt någonting med generositet och kanske någon tyckte det var press. Det beklagar om någon har upplevt det, men målet är att vi ska nå ut med evangeliet. Gud har gett oss allt i Jesus, så önskar vi att ge det vidare. Och det är det som är så viktigt, Micke. Och vi tar och tittar på affischen här igen. Så ser vi skörd som ger resultat. Vi önskar se resultat, inte av att vår egen ekonomi ska bli maffig och stor, men att människor ska bli frälsta. Och om vi ska nå det, att människor ska bli frälsta, då behöver vi att vi står tillsammans. Ja. Och så långt idag så har vi fått in 15 000 kronor. Tusen hjärtligt tack. Det är en början. Ja,
Tusen tack. Det är vi väldigt tacksamma för. Ja. För att ni som står med och backar. Och vi nämnde det här med fotbollsspelare tidigare då, att det att stå, alltså man kan inte bara vara en person eller två eller tre, utan man behöver hela teamet för att det ska gå, för att man ska kunna vinna. Och det är ju det här, att vara en kristen är ju att springa den maraton, att man ska vinna segret, alltså till slut. Alltså, det är ju teamarbete, så det är inte ett maratonlopp för en själv heller. Nej. Gud vill att varje led, allting ska funka på kroppen så att alla kommer på plats, att alla får leva ut det Gud har lagt på insidan. Mm. Alltså, jag är väldigt, väldigt tacksam för att vi har haft med oss Christian Wennersten, och vi har med Sofia Rydén, Nils Marcelin, Marianne Rens och David Ekeberg. Det har varit en väldigt bra gäng som har stått med oss idag. Och inte minst du och Bo. Ja, så bra. Som har tagit oss igenom den här kvällen här. Och vet du vad? Om du känner, yes, jag har tagit emot Jesus när Bo bad frälsningsbönen, ta kontakt med oss. Antingen via telefon eller mail, då är det mail@visionsverige.com, eller via Facebook, du skriver ett meddelande där. För vi önskar att stå tillsammans med dig. Det är det här vi brinner för, att människor ska ta emot Jesus eller komma tillbaka till Jesus. Ja. För det är också många som har blivit sårade. Nu är tiden för att komma tillbaka. Ja. Upprättandets tid är nu. Absolut. Och Jesus gör det aldrig besviken. Folk kan göra det besviken, som det alltid är. That's life, tyvärr. Mm. Men Jesus, han gör aldrig någon besviken. Aldrig. Nej. Och det är så gott att tänka på. Och när du känner dig, kanske speciellt i den här perioden vi är i nu, att man känner sig ensam. Vet du vad? Du är aldrig ensam. Och känner du dig ensam och behöver en uppmuntran, då klickar du bara in på Television Sverige och du vill alltid finna uppmuntrande ord och motivation till det du står i nu. Och vet du vad? Det är så viktigt att du söker in till en kanal som är kristen, som har ett kristent budskap när du är nere. För då byggs du upp. För det är det, det handlar om att bygga ordet, och det är det vi önskar i hela vårt hjärta. Kära vänner, den här kvällen går mot sitt slut. Jag är så tacksam för att ni har varit med oss så långt. Imorgon så är det en ny dag med nya möjligheter. Och vet du vad? Jag glädjer mig redan nu för att kunna vara med. Vi ses imorgon. Ha en fin kväll.